Tjenare, välkomna till ett nytt avsnitt. Idag tänkte jag berätta lite om vad vi hade med oss på vår resa i fjällen. I ryggsäcken. Låter det intressant? Häng med! Som sagt var, vi har kommit hem från fjällen. Nu är det arbete som har börjat och ja, allt normalt sånt där. Abbe har blivit frisk förresten, om det är någon som frågar. Han hade ju en halsfluss och nu har jag haft det också. Det har varit lite dålig i halsen här. Väldigt svårt att svälja. Lite små febrig, men jag klarar av att jobba i alla fall. Så att, ja, nog om det. Det är alltid en del som frågar sig, vad har ni med er på resan? Liksom, vi ser ju en del i tältet och sådär, men de vill veta lite djupare. Så då tänker jag, då gör en liten film på det. Många kanske har registrerat också att en ny ryggsäck, en Osprey, den heter, ja, det är klart att det inte syns då, men då börjar vi vad vi har med oss då. Exos 58 heter den. Och den är en modell. Det finns small, medium, large XL. Detta är large XL, så då blir den lite större även invändigt, så den blir 61 liter tror jag, om jag har fattat allt rätt enligt alla parametrar. Vi har ett ganska bra bärsystem. Väldigt luftig rygg här. Ni ser, det är bra mellanrum här. Luftar väldigt gott, sitter skönt. Alltså jag har ju haft min Kajka i många år. Och jag tyckte den har varit jättebra. Men det, jag ska stå så jag syns också. Det bärsystemet gillar jag bättre. Det här går ju bära mycket tyngre i, det är ju robustare så. Men jag är väldigt nöjd. Tror inte den behöver ha något regnskydd heller. Den här behöver ju ha ett regnskydd, för den läcker ju om det regnar för mycket på den. Så, fick ju på sidan. Här har man alltid myggsprayet redo, så man inte blir uppäten. Vi klarade oss rätt bra faktiskt. Och så här på sidan då. Här har vi ju korv alltid redo. Det var ett helt paket korv där som låg. Den låg kvar, jag åt inte upp alla mina påsar helt fullt ut. Lägger jag det där. Ja, då börjar vi väl med att tömma ur säcken, så ser vi vad vi hade med oss. Jag hade ju till början med då, så kan vi ta bort här för de är ju mest i vägen sen. Stavar, för det behöver jag ju till mitt tält. Och det är gött att ha om det är mycket uppför och nedför. Det är väldigt gött. Kan jag rekommendera. Det är ett par billiga stavar från Stadium Outlet. Kan ju inte köpa sådana här Black Diamond för 1500 spänn. De kostar 150 tror jag. Här på utsidan har jag också min vattenflaska. Det är ju väldigt bra att ha i fjällen. Nagel. Den har jag nog haft en 6-7 år någonting. Väldigt bra. Tål att ha varmvatten i och allting sånt om man vill. Då har vi tömt om sidorna där. Sen behöver man ju ha med sig vardagsskor. För det var ju väldigt mycket vatten det här året. Vi har ju faktiskt aldrig behövt vada på våra resor förut. Jag kör mina Crocs. De börjar bli riktigt slitna nu, så att det är dags att skaffa ett par nya. Väldigt bra. Fäller man bak den när man går också, så tappar man inte skon. Jag var nära att tappa den första vadet, för jag glömde ju att dra ner dem. Många har sett som hänger dem på ryggsäcken, de hänger dem så i de här. Men jag har varit med om att de här har lossat någon gång ibland, va? För de här har de inte lossat någon gång. Så jag kör alltid där igen, om ni såg att de tog loss remmen där. Väldigt bra att ha. Och det är ju även en god lägersko att ha när man går omkring i lägret. Det är outstanding. Slippa ha kängorna på sig. Med lite små fuktiga och sådär, va. Sen har vi byxbenen.
till mina byxor. Är det så att det börjar spöregna, då stoppar jag in dem i ryggsäcken. För det är gott att inte ta på sig dem under regnbyxorna, för då är det gott att bara ha shortsen. Och bli lite svalare, bli inte lika varmt. För det blir väldigt varmt i regnbyxorna. Ska vi se här. Och när vi pratar om regnbyxorna, då kommer vi till regnbyxorna. De ligger ytterst där, ihop med regnjackan. Jag kör ett par Haglöfs. Det är de här L.E.M. Pants Man. Det är ju Gore-Tex. Enlagers. Så det är ju inte lika tjockt som jackan då. Väldigt bra. Jag har hört en del klaga på dem. Men jag har ingenting ont att säga om dem än. Haft dem i 2-3 år någonting. Väldigt bra. Jag har inte gått i supermycket regn, men en hel del skurar har det varit. Ja, de har hållit tätt. Så att, jag är nöjd med dem. Väldigt bra. Lite dyra, men ja, de är bra. Sen har jag min regnjacka. Det är också en Haglöfs. Det är en vanlig skaljacka. Den är ju några fler lager. En... den heter något då. Vandra Jacket Man. Ja, den heter bara så. Och det är ju Gore-Tex i den med. Står där. Jag vet inte hur många vattenpelare den tål. En 30 000 eller något sånt där. Aldrig blivit blöt någon gång. Den har haft jättemycket. Byxorna har haft kanske, vad sa jag, 4 år. 3-4 år. Den här har jag minst haft 6 eller 7 år. Någonting. Så att... kanonjacka. Så har jag alltid ett liggunderlag med mig. Det är väldigt bra att ha. Dels så, som ni ser här, ryggsäcken står ju kanonbra. Och plus att när man rastar, ni har sett på filmerna där, att vi ligger ju på liggunderlag och så lägger vi ryggsäcken lite på kanten där så det inte blåser bort om man reser sig. Och så har man ryggsäcken som stöd. Kan man ligga på var som helst och ha fikapaus. Väldigt gött. Då behöver man inte känna sig stressad och sådär. Då kan man ligga där en 20-30 minuter liksom och slappa lite så man orkar gå långt igen. Vad ska vi ta med? Vi börjar här på utsidan här då, så har vi tömt allt här. Vi vänder på den lite så. Har man en ficka här uppe. Där har vi termacellen. Den är väldigt bra. Kan jag rekommendera. Det borde alla ha med sig. Den är inte tung. Det är en MR450. Den har den här blåa lampan som lyser när den är OK. Och ett sånt klipp som man kan sätta den i bältet eller på ryggsäcken någonstans då, va? Om man vill. Kan man starta den lite innan man ska stanna. Så den hinner bli varm. Kan jag verkligen rekommendera. Toapapper. Det är ett måste när man är ute. Ja, det lägger vi i sådana här sipppåsar så klarar det sig. Lägger det i lådan så vet jag vart det är när jag behöver det nästa gång. Karta, kompass. Det är ett måste. Och så har jag även ett snöre som jag klippt av som jag vet att det är anpassat till kartan. Och det vet jag att det snöret är 2 mil. Då kan man lägga det lite på stigarna så här. Och så ser man, ja, den här sträckan kan vi klara av idag. Nu maxar vi inte 2 mil utan vi går någonstans mellan 1,5 och 2 mil någonstans. Det är lagom. Över 2 mil blir jobbigt. Det blir inte lika roligt. Men det går där med. Det händer ibland att det blir 2,4. Kompass alltså. Det är snöret och kartan då. Och kartan givetvis i det området man är. Så man får anpassa sig efter vart man är någonstans. Sen har jag en extra sippåse. Det är alltid bra att ha. Som skräppåse eller något. Min kniv. Ifall jag behöver tändstål och så. Det kommer jag byta ut till nästa gång. För den blir lite tung. Jag ska försöka lätta så mycket jag kan. Denna gång hade jag 16,5 kilo. Det är rätt bra. Brukar ligga på 20-21 kilo. Då hade vi 5 dagars mat. Bara maten vägde 3,5 kilo. Med snacks och allting då. Men kniv med tändstål. Jättebra. För att man tappar tändan då får man alltid igång köket.
Vattenfilter, det är bra att ha ifall man inte hittar rinnande vatten. Man måste ta i någon stillastående vattenpöl, för man måste ha vatten. Jättebra att ha filter med sig. Det stoppar jag tillbaka här i locket så jag vet vart det är. Det var allt i den avdelningen där. Den har man igen här under. Där har jag... Där fäster jag en liten rem där. Där fäster jag bilnyckeln. Då vet jag att jag tappar inte den i fickan. Då klickar jag i den där. Och så vet jag att då har jag bilnyckeln där när vi ska åka hem. Jag har inte tappat den hittills någon gång. Och hoppas verkligen inte att jag gör det. Ja, och där hade jag min necessär. Med lite grejer. Det är ju tandborste, tandkräm. Sjö och hav, sån duschtvål och tvål. Lite deodorant ifall man ska lukta lite fräscht. Jag har stoppat i lite vätskeersättning där. Det ska egentligen inte vara i den påsen. Där har jag lite bettsalva också ifall man får något sån här blindningbett eller något som man... Och så har jag sådana våtservetter som jag hade när jag visade i filmen där. Förra filmen när jag torkade glasögonen. Det är jättebra att ha med sig faktiskt. Det är väl det man har med sig i toalettväg. Den lägger vi där så länge. Då har vi tömt locket. Och på den här ryggsäcken kan man ta loss locket om man vill. Man behöver inte ha det. Och då har man en flärp där istället som man knäpper i dem. Så. Ifall man inte har behov av att ha locket liksom. Men det håller man nästan alltid. Backa bak där. Det är faktiskt rymligt. Man får plats med mycket här. Och jag har ju faktiskt en hel del plats kvar här. Så ett par dagar mat till är inga problem. Man skulle kunna varit ute ett par dagar till. Jag har mitt kök. Det har ju ni sett i alla filmer i stort sett. Så det packar jag inte upp och visar. Det är ju brännare och jag har gasen. Ja, det kan vi prata om. Vi har ju den... Köpte lite finare gas den här gången. Primus sån vintergas. Jag ångrar inte det alls. Jag gjorde åt kanske halva tuben. Och då har vi kokat hälften var. Jag och brorsan, han hade en tub med. I och med att man är uppe i fjällen. Det är ungefär på 1000 meters höjd man vandrar. Och där uppe är det... Alltså luften är annorlunda. Så att den här som jag brukar ha... Den här då, från ett blått varuhus. Biltema då. Alltså den kostar, vad är det, 49 eller något sånt där. Den kostar 149. Det är värt den hundringen extra, för köket går så mycket bättre. Det är sån, det blir bättre fart i grejerna. Trots att det är sommar så behöver man vintergasen. Det blir mycket bättre tryck. Kan rekommenderas. Det kommer säkert vara någon som säger, ja men det måste man inte alls ha. Nej, det är upp till var och en, men jag väljer i fortsättningen att ha den gasen. Och sen har vi då något som man ska, ja, det är ju köket ligger överst. Sen har jag kaffepåsen, den måste ju också vara längst upp liksom. Och sen har jag alltid en dagens matpåse också överst. Den dagen man är på dag 1, 2, 3 och 4. Och i kaffepåsen, det är inga större grejer i den. Alltså det är kaffe och matpåse kan man säga. Där har jag ju lite servetter. Våtservetter ifall jag behöver göra rent mina händer. Jag har kaffefilter och jag har lite kaffepulver. Och då brukar jag måtta upp. Jag vet att jag ska dricka 2 gånger kaffe om dagen. Och så tar jag 3 skopor till varje där. Pang, pang, pang. Så jag hade väl, vad var det, 30 skopor med mig. Jag har min spork. Jag har mitt kaffefilter, det här hopfällbara från Sito Summit, jättebra. Och jag har min mugg. Och jag har en trasa. En mikrofibertrasa, den ska jag i tvätten för den luktar inte bra. Jag hade glömt den. Och sen har jag en sån här. Som man kan sätta under gastuben. Så den står lite säkrare. Det har ni sett i mina filmer ibland att jag har. Men jag brukar köra utan om jag hittar att det är stabilt. Annars tar jag den. Det är också väldigt bra så att man inte bränner ner
skogen eller fjället där man är liksom. Oj. Det var kaffe och matpåsen. Och jag har bara ett sånt paket med 10 med mig. Det, eller vad är det, en sån? 10. Då kan man ju ha 2 om dagen liksom. Ja, 10 stycken. Det var den påsen. Och sen då överst i ryggsäcken vill man ju ha då tältet. Man kommer åt det snabbt om det är lite fuktigt. Det är på väg att börja regna eller sådär. Att nu måste det upp fort. Då har man det längst upp. Jag gjorde ett misstag. Det var ju så regnigt och blött. Så jag skulle egentligen lagt det i en tätare påse. Jag hade inte med mig den här gången. Jag brukar alltid ha en... Ja, nu hittar jag ju ingen då. Tror det. Jag brukar faktiskt lägga i det i en sån också. Så man... För när det är blött så börjar det droppa och rinner på allt andra. Men nu har jag ju allting i drybags. Så att det gjorde ingenting. Ingenting blev blött så. Men det är onödigt. Man ska inte gambla. Men jag är jättenöjd. X-Mid 2 från Durston. Alltså ja, jag är nöjd. Jag bara misslyckades lite på sista natten när jag satte detta. Alltså man måste få det riktigt fyrkantigt så här när man spänner upp det. Jag fick det lite off liksom. Och då blir det inte bra. Och det blåste och det regnade. Men jag klarade mig, jag blev inte blöt. Men det var nog ja, på det berömda. Nog om tältet. Det kan ni se i filmen. Jag har en film också där jag när jag fick hem tältet. När jag testade det en gång så visade jag ganska hur det såg ut. Ganska mycket där. Klädpåsen, den är också bra att ha rätt långt upp. Så man kommer åt om det är något. Man behöver värmetröja. Så det här, jag hade på mig en t-shirt, en vandringst-t-shirt i merinoull. Och så brukar jag ha merinokalsonger, men jag hade ett par bambukalsonger. Det funkade skitbra. De behöver inte lukta och sånt heller. Så bambun är lika bra som merinon på det. För att hålla en varm och hålla en, ja, vad det nu heter, luktfri. Syntetkalsonger, sådana här träningskalsonger man har när man är ute och springer och sånt där. De börjar lukta så äckligt. Här har jag en fleece från Haglöfs. Den har jag på mig om jag fryser. Och så har jag ju min skjorta har jag ju på mig när jag vandrar. Och när jag inte har den, när jag, så lägger jag den på locket eller i säcken löst ovanpå här bara. Ja, så i alla fall. Mina extra plagg är en fleecetröja. Jag brukar ha 2 par strumpor med mig. Merino, icebreaker. Jag har en buff. Ifall jag fryser om halsen. Jag använder den sällan till halsen. Jag har ett annat hack jag ska visa sen. Jag har en extra t-shirt. Det är en sån merino t-shirt, en till. Sen har jag en liten handduk i mikrofiber. Sällan man behöver använda den. Jag brukar tvätta mig lite och sånt där. Eller om jag... när vi har vadat eller så går vi ju 100 meter till och sen så har ju allt vatten i stort sett runnit av. Extra kalsonger, merino, icebreaker och ett par merino underställsbyxor, ett par vanliga långkallingar och en merino underställströja, långärmad. Det är som en t-shirt fast långärmad. Det är det jag har i klädväg med mig, mer behöver man inte. Buffen trär man ju runt. Jag har en sån upplåsbar kudde. Trär man ju den runt kudden. För kudden är svår att tvätta. Den här kan man ju tvätta efter varje resa. Så luktar det ju fräscht när man ska sova. För ni vet ju själva hur det kan lukta ibland när man har varit ute ett tag. Det är ju inte alltid lätt att vara att man tvättar håret och sånt varje dag va. Det kan ju vara lite precis så där. Och det är vad man behöver ha med sig i extra kläder på en sommartur. Nu snackar vi sommartur. Vintertur är ju något helt annat. Då får man ha en pulka med sig med alla extra kläder man behöver så att man inte fryser. Ja, det var extra kläderna. Och kläderna jag går i, det är ju
då har jag ju en t-shirt, jag har min skjorta, jag har mina shorts, zip-off shorts, jag har ett par merinostrumpor och jag har mina kängor. Och en keps. Oftast den fjällrävens lilla gubbarkeps som vi kallar det. Eller så har jag en vanlig sån baseballkeps, en svart. Den har ni sett många gånger. En enkel man, jag har inte så många grejer. Sen har jag en liten specialpåse, den kan vi ta sist. Där har jag lite elektronik, sjukvård och lite sånt. Sen har vi sovsäcken. Liggunderlaget. Liggunderlag har jag ett Climate. Det har också haft en 6 år någonting. Det är jättebra. En Four Season. Så att det är ju vinterisolerat. R-värde 4,4. Man behöver ha ganska högt R-värde när man är i fjällen. Alltså, för det blir kallt underifrån. Det är kallt även på sommaren. Jag har ju, ja, mycket nöjd med den. Ventilen börjar bli lite svår ibland att få upp, stänga och så. Eller framförallt öppna när den har varit. När den är uppblåst så är den svår att, ja, nu hittar jag den inte. Men ja, kanske behöver bytas ut om ett tag. Köpte ett till Abbe. Något, ja, det är ungefär samma storlek. Ett Umberg. Den hade ett R-värde på 3,3 tror jag. Han har provat det och han var jättenöjd. Väger ungefär samma. Den här kostar nog närmare 2000. Den tror jag det kostar 700 något, så att det är prisvärt. Man får kolla runt lite på såna här grejer. Sovsäcken då. Har jag ju alltid en drybag också. Det är ju livsviktigt. Den får inte bli blöt. För den är dun. Och det är ju en fjällräven. Det är en Singi heter den tror jag. Nu är den ju, ja. Singi Two Season Long. Den är alltså en... Ja, det är ju urtvättat här nu så det syns inte. Ja, komfort tjej är... Plus 7. Limit men plus 2. Ja, men den funkar bra uppe i fjällen och runt 0 grader och så. Jag är rätt varm om mig. Brorsan däremot, han klarar inte det. Han måste ha en som är... Han har nog en som är 3 minus för att klara det här. För han fryser hela tiden. Så Abbe fick ta över hans gamla där och den funkar för Abbe. Sen har jag då en Cito Summit sån... Upplåsbar kudde. Det är det bästa jag har skaffat. Efter sovsäcken då. Det är... Slippa ha klädpåsen som kudde. Det är mycket bekvämare. Och så med en buff på också så blir den extremt skön. Nog om sovsäck. Så här var fjällräven. Sovsäck. Och sen har vi maten då. Då har vi faktiskt tömt ryggsäcken. Har vi elektroniken och det sen. Maten packar vi i en sån här påse. Så lägger man den dagen man har då. Om det är som dag 1 då. Då har vi märkt upp dem dag 1. Och så har vi vad som ska vara i varje dag då. Dag 2, 1. 4 och 5. Där har vi en som är fullpackad. Dag 3 då till exempel. Nu tar vi den. Då börjar vi med... Vi har ju en frukost. Vi har med oss flingor, torrmjölk. Slår man på 2 dl vatten så har man en komplett frukost. Sen då så öppnar man en snacks, en korv någon gång kanske vid 9-10. Käkar kanske några russin när man stannar. Så
Sen har vi med en sån jordnötspåse för varannan påse. Vi behöver inte ha för varje påse, det behövs inte. Jordnötspåse för varannan dag. Sen har Abbe plockat ur här, för han har ju varit hemma då. Vi har en bar för varje dag också. Och så har jag och brorsan inte O'boy då i våra, utan det har Abbe. Det är det som skiljer på sådana. Sen har vi en lunch. På dag 3 där var det taco till lunch där. Och sen så hade vi lasagne. One pot lasagne. Oh, den är god. Ja, tacon är god med. Mina recept, de finns i mina filmer. Ni får titta runt så ser ni dem. Det är liksom så upplägget är. Och så på första dagen när man kommer, då har vi bara en frukost. För man kan ha den som kvällsmat eller ett snabbmål någonstans. Och så har vi en måltid och så lite snacks då. För då har vi ju ätit pizza på vägen upp. Och likadant på vägen hem med också en sån lite lättare påse. Men där var det en ny jordnötspåse sista dagen där. Så funkar maten. Det är egentligen inga konstigheter. Och man får ju tänka till lite då och räkna lite på vad man själv behöver i kalorier och sånt. Men jag tror vi har räknat lite så här. Vi ligger på 2,5 tusen kalorier ungefär om dagen. Lite styrt. Ingen exakt beräkning. Men också. Så. Tar vi bort den. Och sen har vi den här påsen då. Där har jag lite extra gas till termacellen. Och extra sådana pads också. Jag gjorde faktiskt bara åt en tub och två sådana pads faktiskt på resan. Jag har min elektronikpåse. Där har jag liksom laddsladdar, hörlurar, en powerbank. Den är på 20 000 ampere heter det. Jag har luckan till min GoPro om jag skulle filma under vattnet och sånt. Laddsladd till mobilen och extra minneskort. Och så brukar jag ha ett extra batteri också till GoPro. Men det har hamnat i någon annan låda här just nu. För jag har haft lite problem på den här resan med just batteriet. Och det, nu har jag filmat i 20 minuter. Det är helt slut också. Så att jag får göra någon uppdatering. Antingen byta batterier eller byta kamera. Jag har en pannlampa med mig. Det är alltid bra att ha. Nu är det ju ljust sommartid i fjällen. Men nu kommer ju hösten här och då behöver man den, absolut. Man råkar bli kvar ute på stigen lite för länge. Jag har en liten medicinpåse. Jag har en mygghuva. Jag trodde faktiskt inte jag hade med mig den, men det hade jag. Ett extra hårband. Det har jag alltid ett i bältet här också, ett extra. Ifall det går sönder. Det är bra att ha. Det här är ju lite en specialare. Jag har byggt en egen. Det har jag nog visat förut några gånger. Med lite plåster och sånt där. Jag har tejp för man får någon skavsår eller något. Alvedon flytande går ut snabbt i huvudet. Jag har sådana koltabletter ifall man får någon diarré. Det är koltabletter. Jag har Voltaren ifall man får ont i något knä eller någon led eller någonting så att man får i sig det snabbt. Ipren ifall man skulle bli någon akut förkylning eller något som man måste kombinera, va? Med Alvedonen där. Och sen har vi den här lilla specialan då. Det kommer säkert vara någon som kommenterar att åh, men du måste ha det och det och det. Ja, men vi brukar inte använda så mycket. Men en skada framme så är den ju framme. Då måste man ju göra något åt det. Men som det är just nu har vi haft så. Jag har en pincett, några säkerhetsnålar i en påse där som har gått sönder. Jag har ett litet sykit. Ifall jag behöver sy ihop någon byxa eller något som går sönder. Något snabbt, enkelt, bara så. Det är inget stort.
plåster. Jag har lite gaffatejp. Jag har lite eltejp. Det är alltid bra att ha med sig. Jag har en gasbindare ifall jag behöver göra ett tryckförband om någon har skurit sig. Så man kan göra ett litet förband. Alltså det är väldigt enkelt det här nu. Det här. Vill man ha med sig mer så tar man med sig mer. Jag har minimerat det här. Alltså, här är några kompresser man kan lägga under. Extra batterier till pannlampan. En laglapp till ett tält. Här är en liten sax ifall man behöver klippa någon nagel eller något då. Och så lite skavsåsplåster och vanliga plåster och någon våtservett ifall man, eller sån här steril som man kan torka rent med i ett sår eller så. Då. Så att det är ja, väldigt, väldigt basic. Inte överdrivet mycket grejer. Man vill ju inte bära omkring på massa onödan. Då klarar man en mindre skada i alla fall. Sen givetvis om man ska vara ute med yxan och sånt och vara ute på riktiga skogsäventyr och sånt så kanske man behöver ha med sig lite mer och sånt här va. Det säger jag ingenting om. Men just till det här fjällvandringen så duger det här. Så. Ja. Det var väl egentligen det som vi hade då i ryggsäcken på en sån här resa. Ja. Och vi klarar oss bra. Vi har med oss... Alltså vi har försökt att banta ner så att det blir så lätt det bara kan bli liksom. Sen behöver man kanske inte ha med sig en hel sån här. Men jag har ju Abbe med mig också många gånger så det är bra att ha lite för mycket av sånt. Ja. Någon har undrat någon gång sådär, vad kostar det att åka till fjällen och sånt där också. Då. Det är ju alltid relativt. Va? Men... jag gjorde en liten grej på datorn här igår. Och det är ju... Nu lagar vi ju maten själva så då, så vi kommer ju undan rätt så billigt liksom. Men vi börjar med resan då. Vi tankade, det kostade 18,20 dieseln precis när vi åkte. Idag kostade den 17,10 tror jag. Ja, men i alla fall så då, det blev ju diesel och vi körde 144 mil och bilen drar ju 0,6 liksom. Så då gick det åt ja, 1572 kronor i drivmedel. Vi hade parkering, 250 kronor där uppe, 5 dygn, 50 kronor i dygnet. Vi köpte lite snacks och frukostarna och där köpte jag ju en stor påse. För ett tag sedan då och så paketerade jag upp det. Jag köpte för 1000 och det räckte till 3 så det är ju en 300 var ungefär. Och sen har vi mat då. Det är ju 16, alltså det är 16, det är för två pers det här har jag räknat här. Det är ju två, alltså 16 då påsar med lunch och middag. Och de kostar ungefär, när jag har blandat dem själva, 30 kronor styck. Så det är 480 kronor i mat. Så det blir ju 2902 kronor totalt. Och så delar man det då. Det är ju 1451 spänn var. Det är ju ingenting. Och så gick det väl åt... Vi köpte någon öl där på någon... ja, på Helags där. Och så köpte vi en öl på... vad heter det? Sylarna. Och en påse chips. En pizza på vägen upp och så kostar den 500 till. Så 2000 spänn ungefär kostar en sån här resa. Men då har ju vi lagat all maten själva och förberett allt sånt. Och så kan man ju istället för de här färdiga nötpåsarna kan man ju blanda eget sånt också. Det har vi gjort förut med. Då blir det ännu billigare. Så skulle vi åka nu då på väg till Kebnekaise så hade det kostat oss kanske en tusenlapp till var i bensin ungefär. Det var det. Ja, vi åkte till ett billigare ställe för vi ska ändå till andra igen sen för att Abbe vill ju till Kebnekaise så dit kommer vi. Ja, vad tror ni om det? Och sen fick jag en väldigt fin hälsning av ett par ifrån Hästveda. Får tacka så hemskt mycket, det var väldigt trevligt. Och...
tacka alla som tittar och alla som prenumererar och alla som skriver fina kommentarer och allting. Jag är jätteglad. Alltså det värmer. Det kommer komma fler fina filmer här framöver. Nu börjar ju hösten snart här med, och kan man ut och elda lite och göra lite roliga grejer på stekhällen och lite sånt ute i skogen. Och även lite övernattningar och lite sånt. Vi får se vad vi kan hitta på här. Ja, det var allt för den här gången. Då tackar vi så länge. Ses i nästa film. Ha det bra. Hej, hej.